Välkomna tillbaka till en ny video på våran kanal. Våra kanaler. Skäggdank. Skäggdank. Dank förbi. Dank förbi. Jaws förbi. Vi spelade Granny Simulator för ett tag sedan och det var rätt populärt. Folk tyckte det var rätt roligt att titta på. Så vi ska köra en gång till. De har släppt en ny bana. Jag har inte provat att vara grandson och Skägget har inte provat att vara granny. Så nej. Att vi ska switcha upp helt enkelt. Jag kör sonen, eller fan ung heter jävel. Det på svenska? Ja, på ren svenska heter det så. Och du kommer köra granny då, på ja. Tredje leveln som vi inte har testat. What? Okej. Okay. Det är spännande med nya banor här. Task, kill your grandmother. Oh, I need to take my new medication. In the kitchen. Jag måste ta... Jäklar, vilken sensitivity det är alltså. What? Side effects may include anger, insanity and a craving for human flesh. Va? Ja. Men hur fan... Medicin. Jag kom inte ut någonstans. Instängd. Nej, där var ett hål. Oj, oj, oj. Ja, hur sparkar jag då? Jag har aldrig kört granny. Jag kommer inte ihåg E, tror jag. Nej! Bakom allting. There you go, mister. Nej! Nej. Baby. Nej. Jag hinner inte iväg. I need to take my pills. Mina piller. No pills for you. Pille tanten nu. Kom igen. Spräng nu tant. Alltså vad sjukt det ser ut när man kryper. Det är jag. Vad det här? Find something to eat. Weird craving for flesh. I should clean up the clothes in my room. Not that I need to find something to eat. Okay, yo. Du ser helt störd ut. Vad hände? Jag vet inte, du ser ut som exorcisten för tusan. Ja! Vad är det här? Kom inte hit med dig, kärring. Jäklar! Igen! What? Oh my god, du ser asläskig ut! Vad händer? Och så blir det mörkt. Ja, jag märker med. Lamporna. Kom igen. Kiddo. Ah, my lord, vad läskig hon är. Hon är skitläbbig. Ja, hon tittar upp i kameran liksom. Och jag blir ju... Och så musiken. Så skräckmusiken. Ja, det är läskigt. Okej. Okay. I don't think my grandson would mind if I took a little bite out of his arm. Grab your grandson. What? Nej, men va? Come here, sonny boy. Where are you at? Du är bästa mörda spelet. One way. Where are you at? Ah, det är blod i taket. Oh, no! Jag satte eld på mig själv. Kom igen, upp nu. Spring, unge! Spring! Unge! Oh my god! Klonk! Alltså, du är riktig jävla exorcist. Jag vill inte titta på dig. Nej, jag vet. Den vrids åt alla håll bara. Har du någon hemlig gång där? Bakom. För mig är det bokhyllor där, är det för dig också? Ja, det är det. Saken är att jag kan krypa på de ställena. Det finns så här hemliga gånger och sånt typ. Ja.
Sunny boy! Alltså det här är asläskigt! Vad fan, sen var det någonstans? Oh my lord, alltså... Min gubb... Aaaaah! Inte tallrika! I'm gonna eat you! Nej, what the fuck? Jag kastade min arm på dig! Eller din arm på dig! Du åt upp min arm! Du blöder! Oh ja! Ajajaj! Öppna dig! Oh my lord! Skynda, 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 skynda! That crazy old bitch tore my arm off. I need to call the cops before I bleed to death to search the glowing green card box for a phone. Come here, sonny boy. You're gonna bleed hot. Need to taste flesh. Ah, detta är så sjukt så jag håller på att kissa ner mig. Ja. Och sen att det bara flyger blod liksom. Åh. Oh my lord, oh my lord, oh my lord, oh my lord. I need flesh. Sluta prata så. I got the taste for flesh. Jag skojar med denna till, seriöst. Jag blöder, I'm bleeding out. 180 sekunder har jag på mig. Come da, I see you. Oh my lord, den här är ju sjuk. Ja, det är det minsta man kan säga alltså. Ja, jag ramlade. Jag ramlade på tröskeln. Så jävla dörrarna öppnas åt fel håll. Vad är du? Är du? Oh. I'm gonna fall down the stairs. Oh, I see your bleeding arms. Du ser så sjuk ut. Mamma! Your body is not here. Oh my god. Jag hatar det här spelet. Och så bara vrider och vänder på mig. Ja, du är exorcist. Mormor. Jag har 100 sekunder på mig. Jajamän. Och see some bleeding. Asshole. Jag kan inte... Jävla exorcist! Get the hell out of here! No, jag kan inte ta det! Det jobbiga är ju, du ser ju mitt blod var inte vägen liksom. Ja. Jag ramlade ner på trappen igen. Jag kan kasta dina kroppsdelar. Ja, det är ju helt sinnessjukt det också. Polis, ETA och 40 sekunder. Men jag kommer blöda ut innan 40 sekunder! Where are you? Sunny boy, come to granny. There you are! Oh! Jag dör nu. 6 sekunder. You killed granny your granny killed you! Nej! Ja, fan!
igen! Oh my god. Sju sekunder till polisen kommer med. Det här exorcist-tanten. Vi måste se vad polisen gör. Om det händer något. Jag kanske inte gör. Oh my... Oh, what the frick! Vad är det? Ja, men jag tittar på hon när hon håller på och knäcker armar och fingrar och åt alla håll. Jaha. Det är så jäkla läskigt. Alltså, tack så jättemycket återigen för att ni har kollat på denna videon. Vill ni se mer av denna sjuka mormor, så glöm inte tumma upp och glöm inte prenumerera. Och skriv gärna det i kommentarerna. Annars så hörs vi i nästa video eller livestream. Eller hur? Jajamän, det gör vi. Ha det gott, hej. Hej då!